Naturligtvis, om det är så ni vill ha det så. Ja. Men försök att ha lite tålamod med. Självklart. Säg av. Ni har ingen hjärta i kroppen. Åh! Ah! Inte! Åh! Jag har ingen skillnad än att det låter mycket finare när ni säger det. A-E-I-O-U-I-O-Ä. Säg efter mig. A-E-I-O-U-I-O-Ä. Liza, jag lovar att du kommer att kunna dina vokaler innan dagen är slut. Annars blir det ingen lunch, och ingen middag, och ingen chokladkonfekt!